jävla sexy ting. Det funkar. Du får hålla i den med. Ja. Den andra. Den. Ja. Du måste hålla in i den. Fy fan, du var sjuk i huvudet. Nej, vad är det för motor det då? Det är värsta V8-an! Skojar du med det? Jajamän! Jävla drog! Det är så jobbigt! Det blir bra! Det är bra! Blir det bra? Ja, det ser för jävla fint ut alltså! Åh, fan! Fan vad snyggt! Ja, nej, det är lugnt.